God morgon från Stadshuset, denna fina marsmorgon med lite lagom grått ljus över stan och fågelkvitter i luften. Marie Ingvarsson heter jag och jobbar på Stadskansliet som tillförordnad kommunikationschef. Idag är Janne Persson ledig. Istället för honom så sitter jag här i soffan tillsammans med dagens gäst, Daniel Axelsson, personlig assistent på sociala omsorgsförvaltningen. Vi ska prata lite om vad ditt jobb innebär och lite grann om din medverkan i tidskriften Assistenten. Välkommen hit. Tack så mycket. Personlig assistent, man kan ju gissa lite vad det handlar om, men för oss som inte är, för oss oinvigda, så berätta lite om ditt jobb, vad det innebär. Ja, mitt jobb handlar väl egentligen mycket om att jag ska vara någon annans förlängda armar och fötter, om man säger så då. Att jag ska hjälpa personer med en funktionsnedsättning att fungera så normalt som möjligt i vardagslivet. Och det kan ju vara beroende på vad man har för liksom nedsättning. Att, allt ifrån att hjälpa till med uppstigning och matning och allting som egentligen den här personen skulle kunna göra själv i sin vardag. Då. Mm. Så att det kan vara ett väldigt varierat yrke. Det förstår jag. Har du assistansanvändare, tror jag att det är begrepp man ofta använder nu då. Har du flera personer eller är det en? Eller hur? Just nu då så går jag bara till en person då, ja. I och med att jag har en fast 100% tjänst där. Men det finns ju någonting inom kommunen också som kallas flytande tid. Att de som har, och nu kommer det väl bli mer också, men att man kan då, har man en mindre tjänst så kan man flytta upp till 100 och så får man då prova på andra ställen. Och jag har gjort det också, och det är ju en utav de positiva grejerna med det, att man kan faktiskt få komma runt och liksom få lite rullians och träffa olika personer då. Och själv utvecklas. Ja, det är klart. Jag kan tänka mig att beroende på vem man är hos eller vem man är personlig assistent till, så ser dagarna lite olika ut beroende på deras intressen och liknande. Du får vara med om en hel del, kan jag tänka mig, i jobbet. Ja, det får man absolut. Det är ju mycket, och jag har ju turen också att jag arbetar med en person som, en man som är lite äldre då, som också precis som mig gillar teknik och liksom sådana där grejer då, så att det blir väldigt mycket. Man vad har gör mycket ni då? Gemensamt. Ja, det är mycket kanske grejer med dator eller iPad och köpa nya saker, så är det liksom att koppla in och ljud och allt sånt där. Så att det är väldigt kul och komma till jobbet. Så. Ni kanske gör lite egna radioprogram och tv-program och webbsänder och vi får väl bambusrar. Se. Det kanske blir någon podcast någon gång. Ja. Vi får väl se om man börjar. Det får du berätta för oss sen, så ska vi sprida den också då. Absolut. Naturligtvis. Jag läste lite i den här tidskriften som ni ger ut, som heter Assistenten. Det har funnits nästan i 10 år, förstod jag. Kommer med 4 nummer per år. Vem är målgruppen för den? Ja, målgruppen är väl personliga assistenter då egentligen, från början. Och vi har väl sagt det nu att vi ska försöka att komma tillbaka lite till det kanske också. Det har ju varit lite blandat, men att vi kanske ska börja med någon form av intervju med assistenter runt omkring, och att man har någon sån här fokussida då, lik kanske BT, och man liksom framhäver liksom lite personliga assistenter. Då. Hur många assistenter finns det ungefär? Oj, oj. I kommunen menar jag. Ja, jag vågar inte gissa på det faktiskt. Det är en hel del skulle jag säga. Men och det är klart, ni är ute på olika hos användare, assistansanvändare, och ni är spridda och träffas inte. Nej, utan det är ju så. Det är väl det negativa med yrket, att vi träffas ju aldrig egentligen förutom på kanske då stora APT och sånt där då. Så att det är ju väldigt kul att man får liksom de gångerna det är stora APT, eller man liksom får lite sådär rörelse, att man får träffa andra också faktiskt då. Sen finns det ju många som inte ens träffar sina kollegor i samma grupp, för att
man jobbar mycket själv och liksom sånt där också. Så att det är ju mycket ute i det dolda man arbetar också. Lite sådär, man kanske inte syns så mycket. Ja, men... jag förstår det. Ni måste ha lite shit som håller ihop er, och det här är ett sätt. Precis. Datorn kan vara ett annat. I det här numret så skriver du en del om hur ni har infört bärbara datorer för er som anställda. Och jag som har jobbat med dator i många, många år slås ju av att det är en väldigt spännvidd i förkunskaperna hos er som ska använda dator nu. Allt från att man lär sig att logga in till att man är väldigt van, kan jag tänka mig. Ja, det är väl kunskapen varierar väl ganska mycket då, för det är ju ett yrke som har alla målgrupper, alltså många olika åldrar. Mm. Och den yngre generationen har väl mer kunskapen än vad den äldre kanske har då, om man har hållit på med dator i skolan och sådär. Ja. Så att det är väl en del som man får hjälpas åt liksom att visa och sådär. Ja. Så att, Men det måste vara smidigt för er att ha den här datan för kommunikationen mellan er och med chefen och liknande, kan jag tänka mig. Jo, det är väl suveränt egentligen att vi äntligen har fått den efter så lång tid, och att man kan faktiskt kommunikationen med chefen och liksom mailkontakten, det är väl det. Ringa går jättebra, men det går väldigt snabbt med mail, och man kan göra det klart. Kanske lite sådär utan att det stör någon annan också. Så att det är suveränt att allting har kommit. Gillar du att skriva? Gillar du jag tycker jag märker det lite på din text. Jag älskar att skriva, och framförallt så har jag ju läst också textkommunikation då. Så att jag har väl ett sånt där litet skrivarintresse. Så vi får väl se. Jag är väl framförallt så att jag skriver gärna om där jag får liksom blanda in mycket åsikter och liksom såna där grejer då. Lite ledaraktigt och kröniker och sånt där. Så kan utveckla den delen av assistenten också. Ja, kanske, med vi får väl se när det får ledarkommentarer och krönikor. Vi får se när det ges bra tillfälle till det så. Bloggar du också kanske? Nej, jag gör inte det just nu. Jag startade en blogg för jättelänge sedan, för jag tänkte att jag skulle liksom sätta igång, men det rann ut i sanden. Ja, det är lätt så. Det är lätt så. Ja, men den kan du ju sparka liv i igen säkert. Någon gång kanske. Det finns också en ganska lång artikel, eller en lång bra artikel i tidningen om begreppet handikappad, funktionshinder, funktionsnedsättning. Och om det vill jag rekommendera alla som kanske ser assistenten ute någonstans och hitta den, att läsa den, för det var en bra beskrivning av dels historiken bakom och varför just nu då, det kan ju säkert ändra sig och utvecklas, man använder just begreppet funktionsnedsättning. Kan du säga några ord om det? Ja, alltså funktionsnedsättning, det som du säger, det skiftar ju hela tiden det där vad man ska säga och vad man ska och jag tror väl att det är ju vi som liksom vi som inte har någon funktionsnedsättning som kanske debatterar det mycket, men men liksom det är väl hur man fungerar och liksom att egentligen hur man ska kunna fungera liksom, att nu det är mycket diskussioner om att företag och liksom såna här butiker och sånt ska vara så bra som möjligt så att man alla kan komma in då. Anpassa det och att det ska faktiskt inte vara, man kanske inte ska se det som en, liksom en funktionsnedsättning, att man ska kunna fungera. Personen ska inte behöva ha en funktionsnedsättning, utan då ser man det som att butiken eller liksom någonting, det är en funktionsnedsättning. De har det, om inte de har anpassat sig till, till det då. Och om det då inte funkar i alla fall, det är först då det blir ett funktionshinder. Ja, det är ju där det blir. Det är väl så man tänker också, förstår det rätt. Ja, sändningstiden börjar lida mot sitt slut här. Vi försöker ju hålla de där 8-10 minuterna här på fredagsmorgonen. Bara avslutningsvis, Daniel, är det ett jobb du kan rekommendera? Absolut. Det är ett fantastiskt yrke. Och man får ju alltså, jag har jobbat i 6 år nu och jag skulle bara egentligen pröva på den under sommaren. Men jag trivdes så himla bra så att jag blev kvar. Och det är ju väldigt varierat och det är, man får ju så mycket tillbaka också när man jobbar med människor, att man liksom är väldigt uppskattad och att man liksom känner att vilket bra arbete jag har gjort. Så att absolut pröva på det. Pröva på alla det. Som kan. Det säger vi till alla som tittar på detta eller som kanske har anhöriga som funderar på yrket. Så
Så det behövs fler med andra ord? Ja, det gör det ju absolut. Ja. Och framförallt så behövs det väl kanske lite yngre folk också som vågar och komma in och pröva. Och Tjejer och killar? Ja, absolut. Mm. Mest killar kanske. Ja. Det är väl lite. Då ser vi det som en liten uppmaning då till alla som ser Fredagssoffan. Ja, därmed så avrundar vi. Tackar dig Daniel för att du ställde upp. Tack för att jag fick komma hit. Och då ger du dig ut på direkt nu då till jobbet. Och, ja, det blir väl så. Ja. Fredag morgon, 7:10. 7-8 grader varmt i luften. En fantastisk helg att se fram emot, tror jag. Tack så mycket från oss här på redaktionen.